Hallenius. Hallenius skarvar nu då. Besara når fram. Besara når fram. Besara gör mål. Hammarby gör 1-0 i den 39:e matchminuten. Nahir Besara. Snabbt igångsätta spelet. Furigt Isaksson. Isaksson skjuter. Keita räddar. Når han dit. Han når inte. Han når inte. Besara gör mål igen. Han tappar den målen med 2-2. Stackars Keita som gör 2 riktigt fina rätt. Fanns det för honom som... Som Hammarby inte alls på något sätt ska inbjuda till, tycker jag. Utan det är bättre att fortsätta hålla den höga pressen. Nanne Bergstrand pratade direkt med Kennedy efter målet där. Lite taktiska. Ja, bollen går vi spelar, går vidare. Besara får läge, Besara får läge, mål! Han avvaktade frispark, Johan Persson tidigt. Nahir Besara. Missbedömer. Dahl tar bollen med hjälp av Paul Torres. Kolla, Ahmetovic sticker direkt. Bra jobbat av Johan Persson och Hammarby. Nu kommer Hammarby 4-4. Torstenberg pekar ut Lars Fure. Då kommer bollen istället mot Besara. Besara i skottläge. Besara skjuter. Oj, i mål. Här har vi mål. Här sitter den och studsar ut direkt och det är 1-1 i matchen. Nahir Besara efter ett mycket bra anfall från Hammarby den här gången. Johannes Hopf. Långa bollen upp mot... Pablo Pinones Arce, Besara. Rätt smurfigt framåt förutom Solli då, som är lite längre än de här tre. Där kommer läget. Bra släpp. Besara som hoppar. Det är mål. Han går via en boyspelare och in. Han går via en boyspelare och in. Det är Besara som sätter dit den. Men vi styrs den in på en fot. Och jag tror att... Det snackar lite lätt med domaren där tidigare. Men det är bra att de släpper situationen snabbt. Inte lägga för mycket energi på just det där. Solli ut för Stefan Bata. Solli igen. Smalben in mot Besara som nickar i mål. Nahir Besara med pannan. Ja, det hör inte till vanligheterna. Timisela får han ner den. Det får han bra kontroll. Mycket teknikträning där. Hemma i Holland. Besara. Kommer han loss här? Gör han 1-0? Det gör han! Nahir Besara! 1-0 för Hammarby! Lång. Har gjort 3 mål sedan han kom till Östersund. Rinaldo för Hammarby mot Sundin som försöker klacka bollen till Besara som har skottläge. Skjuter också. I mål! Kvitterat där för Hammarby till 1-1. Hammarby. För Slebrygge är den som sliter i alla fall och gör mycket nytta där bak. Haddad. Ja, Falkenberg, det pratade om. Det hade vi ju det resultatet redan i pausresultaten. Och nu har jag räknat lite i lugn och ro. Nu ska vi se här först. Där kom reduceringen, den var viktig. Och det var ju Nahir Besara. Tidigt i den andra halvleken för oss. Putta ner sitt lag så att säga. Gestikulera ner. Backa, backa. Besara skjuter. I mål! Gång i tiden med pannan. Rudolfsson blir av med bollen. Nu kommer Erik Sundin. Sundin spelar vidare mot Besara. Besara tvekar lite och så kommer skottet från Besara. Stolp in! Den är väl inne, va? Den är väl inne? Flaggan uppe från assist. Dormas. Besara. Briljant spelat, 1-0. Eris gör målet. Ja, det är så vackert. Och det kommer inte som någon överraskning för oss. Kastas ju ner av Miller. Och Miller skjuter. Och Miller får inte tag i returen. Istället så är det Asylsk.
Vilken match det har blivit. Nu är det 1, 2, 3, 4, 5 mot 2 blåa. Det är 5 mot 2. Och här kommer Stefan Batan. Utanför sig får han Christer Josef. Och han passar istället till Besara. Och det är 2-1 till Assyriska. Och då är saken klar. Nu... som har bra koll på sin backkollega Max von Schlebrygge som ju kommer från Brönnby. Här är det Assyriska. Hur ser ni? 1-0. Fouad Hysseini, nionde målet och för andra gången mål på Hammarby denna säsong. I den sjätte matchminuten. Halvvägs in i den första halvleken. 0-0. Inte så våldsamt många målchanser, men väldigt bra driv i spelet. Titta här då. Assyriska tar ledningen på Söderstadion i den 23:e minuten. Och jag tror att orden som jag nyss använde, bra driv, passar rätt bra på det här anfallet, va?